ett spelglatt gäng som gör vår andra säsong. Men vår första säsong där vi spelar liksom matcher och sammandrag, vilket gör taggar tjejerna rejält. Alltså. Det är en väldigt rolig resa att se tjejer från att de första gångerna inte riktigt veta hur man gör till att bli, inte fullfjädrade, men inte långt därifrån. Och vilken kick det ger dem att känna att de klarar av det här och att man kan göra bra passningar och göra en passning som blir leder till mål eller göra mål. Det syns verkligen på träning att de tycker att det är roligt och att det är goda att de är goda kompisar och att det är roligt att vara på träning just för att kompisarna finns där.